vart en helt ny video här på Crazy Banana. Jag är ju faktiskt gäst här, men det är inte jag som äger kanalen. Här är personen som äger kanalen. Ja, det är jag som äger kanalen. Som ni alla vet, Benjamin. Så, nu får ni se vad vi ska göra. Vi vet egentligen inte vad vi ska göra, men kameramannen då, Benjamin, han är ju... Vi vet egentligen inte vad vi ska göra, men alltså, det blir ju bara så... vi har gått en bit nu i skogen, men vi vet egentligen inte vad vi ska göra. Så vi ska hitta på något, så det är bra. Vi vet absolut inte vad vi ska göra, men alltså, helt omöjligt alltså. Vi går runt och letar. 3:e dagen, ingen mat, ingenting. Vi har ingen idé. Oh shit! Jag hittar en korv! Yes, jag hittar en korv! Mat! Shit, vad bra! Yes! En korv smakar alltid. Ja, 50 dagen, ingen mat förutom den gången. För 2 dagar sedan fick jag en korv. Hörde ni? Va? Det lät som en korv. Nu ska vi gå tillbaka till stället. Åh, det ligger i korven! Hej!